Johan Persson driver Skrivarsgård med min lillebror Andreas. Där vi har köttdjur och skog och hyresfastigheter. Och så plogar vi snö på vintrarna. Plogar och sander åt privata kunder. Ja, det är bra grejer det. Om man har dåliga grejer så brukar ju resultatet bli därefter då. Det är många som klagar på bönder och traktorer när de ska ploga, men oftast är det för att de har dåliga grejer. Ja, nu har vi köpt en Holms PVF 4 meters vikplog, fjärrplog, och så har vi en Holms 2,4 kubik sandspridare bak då. Och den här använder vi till både vägar, men sen har vi den även på hyresfastigheterna och privata bostäder. Den också är väldigt smidig när man viker ihop den. Och så kan vi sanda samtidigt, och när vi är klara med plogningen så kan vi sanda på en gång. Så det är väldigt smidigt och bra. Jag gillar att den har positiv skärvinkel, det blir ju helt annat. Och så den kastar ju snön väldigt bra. Även som här idag nu när vi har kört skogsbilvägar och tagit upp det, så får man ju köra neråt 4-5 km/timme. Men den får ju undan snön på ett bra sätt tycker jag. Så att, vi är nöjda.